Ja, där var det många känslor på en och samma gång. Eller hur, Jörgen? Ja, en liten flickidoner kanske. Mm. Den här typen av pop är faktiskt inte så lätt att leverera. Det är ju en väldigt enkel melodi som bär fram låten och den ger dig kanske inte riktigt chans att visa hela din fulla kapacitet. Men du berättar texten otroligt schysst, vant, självsäkert och avslappnat och på ett otroligt charmigt sätt. Jag ser verkligen fram emot att se dig framföra något mer krävande, för det vet jag att du skulle klara av. Jättebra. Jag måste få säga att jag tycker att du är så modig som sjunger just den här låten, eftersom det är en sån superhit som alla kan. Och med ditt sätt att framföra den här på så tycker jag att du gör det bättre än originalet. För med din härliga charm så har du just fått mig att inse att jag inte tröttnat på den här låten än. Jättebra! Johan Yngvesson! Tack! Ja, att jobba med konst, det kan betyda många saker. Nu ska vi få träffa en tjej som både vill bli artist och skådespelerska. Och dessutom så vill hon snygga till världen med hjälp av en sax. Daniela Andersson, 13 år, Rinkaby. Om jag inte blir artist så skulle jag jättegärna vilja spela teater och musikaler. Och det har varit jätteroligt att stå på en sån här stor scen som på Dramaten. För att när man har publik som kollar på en så är det lite mer utvecklat än när man står framför spegeln och låtsas på att man spelar teater. Titta, där kungen brukar sitta. Jag tycker det är roligt att hålla på och göra frisyrer. Och klippa och experimentera lite. Det har varit mörkt här uppe från början och sen har det varit ljust här. Så jag har nog slingor, ljusa slingor här för att det ska vara ungefär samma färg. Jag och min pappa, vi brukar vara ute och spela på lördagar. Någon två, tre gånger i månaden. Det är ju lite dansband. Och det är ju lite, nej, lite poppiga låtar. Pappa, kom nu, sluta spela. Daniela, hon är mycket glad, positiv. Och när man ser henne på scen så hon alltid går in i låtarna. Något enormt alltså. Lever sig in i det. Jag skulle sjunga Power of Love. Som från början var med Jennifer Rush, men jag har mest lyssnat på Celine Dion då. Och jag ska börja uppe på en sån här lång, inte jättelång, men en trappa. Sen så ska jag gå neråt. Det värsta som skulle kunna hända i förkammaret är att jag skulle ramla ner från den här trappan. Lovers sleep and time. Whispers in the morning of lovers sleep and tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes, 'cause I'm where
bedömning av juryn. Jag vill börja med att berätta för alla som tittar på det här att det är en otroligt svår låt att sjunga. Och det vill jag berömma dig för att du klarar den så himla bra. Jag har själv gett mig på den här så jag vet faktiskt vad jag pratar om där. Du har väldigt mycket i din röst som är otroligt bra. Du har tonsäkerhet, känsla, nyanseringar. Och med nyansering så menar jag att du går från mjuka, intressanta verser in i en mäktig, stark refräng. Du gör att låten blir otroligt intressant att lyssna på. Och det vill jag att du ska ta med dig. Du är jätteproffsig. Ja, du har ju en självklarhet på scen som är totalt imponerande. Och sen gör du det som är det absolut snyggaste jag vet. När du använder små, små koreografiska medel som den här reaching out. Och med handen bara så här, det är så snyggt. Jag blir alldeles knäckt. Dessutom gör du små, små snygga wailingar som känns väldigt naturliga och äkta. Ja. Hur proffsigt som helst. Och så är du så snygg. Ja, och snygg är du också. Angela Andersson! Jag läste någonstans att det numera är bevisat att vi tjejer är mer benägna att shoppa än killar. Nästan alla killar, oavsett ålder, tycker det är dötrist att gå i affärer. Medan nästan alla tjejer jag känner tycker det är toppen. Jag till exempel älskar att shoppa. Och det gör kvällens sista tävlande också. Marin Ljungberg, 13 år, Karlskrona. Mina intressen är sång och dans och såklart shoppa. Det roligaste med att shoppa är att man kan köpa nya kläder. Jag brukar shoppa ungefär en gång i veckan. Gud vad mycket snygga grejer finns här. Jag blir helt galen. Ofta när jag är ute och shoppar så brukar jag göra det med mina kompisar. Det blir roligare än att vara helt själv och ja, man kan ge smaktips. Jag ägnar all min tid åt musik, för det är det enda jag tycker är roligt nästan. Så det kommer på första plats. Jag tycker mest om att sjunga ballader och lite fartiga låtar där man kan dansa och sådär. En riktigt bra shoppingdag är det vackert väder och mycket folk. Ja, humöret uppe. Jag följer mitt eget. Vad jag tycker. Jag kollar inte på någon annan, utan det är, jag har min egen smak. Känslan när man står på scen, det går inte att beskriva riktigt, för det är väldigt roligt, speciellt när man har dansarna bakom sig. Det är skönt att ha dansare som backar upp en, för det blir roligare och om man gör bort sig så har man dem alltid som stöd. Blir jag nervös så brukar jag... Nej, jag brukar inte tänka på det. Jag bara kör mitt race och sen så det är färdigt. Live forever. I'm gonna learn how to fly. Tell me what you see.
Det hörs att du verkligen lyssnar. Du känner in musiken. Du sjunger väldigt musikaliskt med dina små, du lägger in små snygga wailar och du nyanserar med den här kraftiga powerrösten, bröstklangen du har, och dessutom de här små spröda sköna tonerna. Toppen bra alltså. Och sen var väldigt mogen röst, för att du är 13 år och du har ett om